Är du chef eller jobbar med HR i ett teknikföretag och behöver få bättre koll på vad arbetsrätt är? Nu kan du uppgradera dina kunskaper helt i din egen takt och på den tid som passar dig. I Teknikföretagens EU-utbildning om arbetsrätt får du de grundkunskaper som behövs för att hantera vanligt förekommande ärenden och undvika misstag som kan leda till onödiga kostnader och konflikter. Utbildningen är skräddarsydd utifrån de kollektivavtal och andra arbetsrättsliga regler som gäller för Teknikföretagens medlemsföretag. Den består av en blandning av filmer, animationer, faktadelar och interaktiva övningar. Du kommer att få möta Teknikföretagens arbetsrättsexperter, men också kollegor i branschen som delar med sig av sina erfarenheter. Utbildningen tar ungefär 3 timmar att gå igenom och du kan gå igenom den helt i din egen takt vid ett eller flera tillfällen. Läs mer och anmäl dig på teknikföretagen.se/e-utbildning.